Muskelrock för helvete! We'll be right back.
Härligt Muskelrock! Underbart var här, vilket jävla ställe. Helt jävla kanon helt enkelt. Magiskt. Så jävla hårt grabbar och tjejer! Nu jävlar! Vi ska köra en låt, sista singeln från nya plattan som vi släppte. Den heter What is dead may never die. Yeah.
så fan. Den var värre. Ja. Vi ska lira en snabb låt till. En gammal klassiker. Alltså det är nära. Vi spelade i januari 89 tror jag. Skriven 88. En gammal skräckis. Riktig hård. En låt som heter The Cross. Utan power. Of Tormen. Jag skyller på man tar vad man får. Ja, det var inte så snabbt.
Vi har nyligen släppt en platta som heter Summon Thy Demons. Vi ska köra titellåten Summon Thy Demons. Yeah.
som fan. Härligt! Vi reser tillbaka till tiden igen. Vi kör lite varannat sådär. Och nu ska vi köra en låt som är med på vår gamla platta, den Came the Killing. Och även på vår demo som vi släppte 1989. Den här låten heter Ancient Terror! We'll be right back.
Vi plöjer vidare. En snabb låt som heter Through the Eyes of the Ancient Gods. Keep it true senast, va?
Vi ska köra en gammal klassiker igen. Vi rundar av med den. Det är våra första låtar vi någonsin har skrivit. Skrevs sen hösten 87 tror jag. Den låten heter Frozen Soul! Tänk på det. Ha det fint ikväll.